Detta är då en beskrivning av ett ganska nystartat projekt som ryms inom SIS. Det var ett antal kommuner, Stockholms stad var en. Sen var det en kommungrupp som kallas VLM med Uppsala och Söderhamn, Hudiksvall och Sandviken som är med. Det betyder att vi täcker ett ganska brett spektrum av kommuner från stora till lite mindre. Men problembilden var densamma. Vi hade en situation där vi kan se att vi behöver öka användning av digitala resurser i skolan. I verksamheten och det innebar att vi hittade ett sätt att via SIS börja ett arbete som både rör standarder och frågan om inloggning. Om man begränsar det här lite och säger det här handlar då om förskola, grundskola, gymnasieskola, vuxenutbildning. Det vill säga den typ av utbildning som ligger inom det kommunala. Kommunala ansvaret oavsett om det är kommunen själv som driver eller om man har en fristående aktör som driver. Men då har vi avgränsat det något. Det är inte högskolesidan utan det är det som ligger i det kommunala. Och då kan man säga då har vi hamnat i ett område där standarder möjligen finns men ingen som vet om det. I alla fall, det finns ingen medveten användning av standarder eller referenser till utan använder man det för att någon annan har sett till att de finns där. Och om vi sen då gör ytterligare en avgränsning och tar bort en del av det som har med elevadministration och en del annat sånt och tittar på digitala resurser, digitala lärplattformar eller plattformar. Och sen då kopplar in elever, pedagoger och vårdnadshavare, ja då finns det inga standarder kvar överhuvudtaget. I alla fall inte i medveten användning och det är egentligen det som är utgångspunkten. De finns men de används inte. Det här är ett sätt att säga, vi har tre grupperingar eller vad man ska kalla det för, lager som inte egentligen har något direkt, de finns inte i ett sammanhang. Vi har ett antal resurser, vi har ett antal digitala läromedel av olika slag, vi har andra digitala resurser, en del kallas för just lärresurser. Ska man definiera det så kan man säga att vilken digital klutt som helst som används i undervisning kan vara en digital lärresurs. Vi försöker väl ändå säga att de kanske ska ha lite större liksom, volym än så. Men det är egentligen sånt som kan användas i undervisning som är digitala. Och i första hand behöver vi titta på det som är webbaserat eller borde vara webbaserat. Det finns en del sånt. De flesta skolor och kommuner har någon typ av lärplattform, alltså något webbaserat system där man samlar en del av planering, underlag där lärare och elever kan mötas. Det kan vara sådana som heter LMS-er eller det kan vara så, det webbsystem vilket som helst. Men det finns någon typ av sammanhållande struktur i stort sett all skolverksamhet. De är i allmänhet innehållslösa. Det låter ju fel att säga så. De har i alla fall inte så mycket digitala resurser i sig. De gör en massa andra bra saker. Och sen har vi då de som är de tänkta användarna. Och det finns inget riktigt bra sätt att få det här att hänga ihop. Det blir möjligen någon sån här punkt-till-punkt-interaktion. Och det låter ju rätt som att det är tydligt. Jag skulle säga att det är punkt till trassel. Det är en ganska oredig situation där det är mycket manuellt arbete eller där vi inte har några tjänster som vi kan använda som har ska jag säga, en lite högre kvalitet. Det finns en del webbaserade tjänster som man kan använda. Det räcker att man kommer från ett rätt IP-adress så kan man konsumera det som finns där. Ska man sedan ha en personlig datamängd som elev där jag kan spara det jag har gjort, ja, då blir det ett manuellt arbete för en pedagog att lägga upp de konton och administrera detta. Detta var lite grann översikten var vi startade. Den utveckling man kan se inom det här området kan man i alla fall se tre olika tydliga trender. En handlar om centralisering. Det vill säga att man inom en kommun tar ett tydligare grepp och säger att all IT-verksamhet ska hanteras på ett enhetligt sätt. Det ska skötas på ett effektivt och rationellt sätt.
Ibland handlar det om outsourcing, ibland handlar det om någon slags intern outsourcing, det vill säga att man gör det på ungefär samma sätt. Men det är ett sätt att centralisera IT-verksamheten. När det fungerar så kan man tillhandahålla en stabil och bra plattform. Den fungerar, man kan lita på den som pedagog och elev, men den är kanske inte riktigt så flexibel så att den möter de nya krav som elever och pedagoger har. Den andra tydliga trenden som också är en typ av enhetlighet är att alla elever får en egen dator. Då kan man säga att flexibiliteten är väldigt stor, för de är i allmänhet egna administratörer på sin utrustning. Men det är svårt att tillföra så att säga, centrala pedagogiska resurser. Det är svårt att få alla att ladda ner saker på ett tydligt och bra sätt. Det vill säga, hur fyller vi de här en-till-en-datorerna eller varsin dator, den egna datorn, med ett innehåll? Och den tredje är att vi ser allt fler verktyg som pratar med nätet. Om det sedan heter telefoner eller det är surfplattor eller någon annan typ av gränssnitt som pratar mot nätet. Och de dyker också upp i diverse olika konstellationer. Med ganska hög hastighet så kan vi se att detta dyker upp inom skolvärlden. De tre trenderna driver fram en utveckling där vi säger att vi måste ha alla resurser på nätet. Och då är det inte det interna nätet, utan då är det någonstans på internet. Och det här har vi då, och då tänker jag oss hur det skulle kunna gå till. Ja, att en skola ska ha kontakt med alla tänkbara leverantörer, hitta en integration med var och en av dem, så inser vi att detta kommer inte att hända. Då kommer vi ha en eller två, men sen resten orkar man inte med. Så att de tre säger, vi behöver hitta resurser som ligger på nätet, och för att vi uttaget ska kunna hantera det här, ja, då behöver vi hitta andra sätt att få det här, göra det tillgängligt för de som ska använda det. Och som jag sa, vi har en relativt låg användningsgrad av digitala resurser. Vi skulle kunna öka det mycket mer och därmed också kunna säga att vi skapar ett ännu tydligare mervärde med den IT, med de IT-investeringar som görs idag. Vi har en relativt begränsad marknad. Jag vet att Rickard med förlagen jobbar en del för att se hur kan man som läromedelsförlag komma ut på en annan arena. Vilka andra aktörer har ännu inte kommit upp? Vilka nya innovativa lösningar ligger och skvalpar någonstans men kommer aldrig att kunna liksom bli etablerade om det inte är så att det finns en bättre struktur för hur jag gör det här tillgängligt för de som ska använda det. Det här blir kanske den enda förkortning jag har. Det känns lite kul att ha någon i alla fall. Möjligen är det så att det här är en presentation där jag inte riktigt begriper vad jag pratar om. Men det är en helt annan sak. Det finns de som säger att så är det alltid. Tre lager egentligen. En handlar om hur presenteras de här resurserna för användarna. Hur får jag veta vad det är för någonting, vad de gör, på vilket sätt de passar in i kursplaner, på vilket sätt de blir en del av den planering jag gör som pedagog, så att jag kan säga att det här är det som vi ska arbeta med och presentera det för de elever jag jobbar med. Det är presentationer, det rör oss ut mot en del där vi har med metadata, diskussion, vad är den liksom minsta gemensamma nämnaren, hur ser en sån här profil ut, en svensk metadataprofil ut, vilken är den grundläggande vokabulären som vi pillar in i de här metadatafälten, vad är det vi behöver ha för att kunna skapa någon slags minsta gemensamma nämnare för att säga att det här är ett innehåll som du kan använda beroende på vad du arbetar med. Den andra delen i det här arbetet handlar om hur detta integreras då med de befintliga system vi har. Olika typer av digitala plattformar, lärplattformar. Det kommer att vara så att säga, det center där vi säger det här är platsen där du hittar det du behöver. Inte platsen där du nödvändigtvis gör ditt arbete, men någonstans behöver vi se var det är så att säga, den här fokalpunkten för en pedagog, för en elev och möjligen för en vårdnadshavare. Var går man in? Och då blir det i den här, någon typ av som plattform, och då behöver man kunna integrera det här innehållet som man har hittat via presentation in i den. Koppla det till planering, koppla det till kursplaner, koppla det till de mål som skolan har. Och den tredje delen, ska detta funka så måste vi kunna logga in.
Om man skulle fråga lärare om de tycker om federationer så skulle man få alla möjliga svar. Om man däremot frågar hur många gånger vill du logga in, så är det mycket enklare. Och det är egentligen där vi befinner oss. En gång. Ja, kanske jag skulle säga ingen, men om vi i alla fall säger en gång är kravet. Man måste kunna logga in någonstans och bli identifierad. Och då är det är egentligen där vi bygger det på. Om jag har loggat in en gång så ska jag kunna komma åt allt annat som är på något sätt kräver någon typ av identifiering som har en typ av kanske en avtalad tjänst, att jag kommer åt det som jag har skaffat mig. Och detta måste bygga på de befintliga katalogstrukturer som vi har. Oavsett hur de egentligen ser ut. Patrik Lindén, han hojtade till tidigare, är den som är projektledare för detta inom SIS. Vi kan säga så här, vi har några saker vi vet. Detta, vi vet att de finns i kataloger. Vi har dem placerade någonstans i verksamheten. De har någon typ av identitet i detta. Vi har lärplattformar av olika slag överallt. De är navet, det är där vi gör inloggningen. Detta gäller för dels där vi behöver ha en åtkomst till ett innehåll som är lite avtalat. Och där är viktigt med identifiering. Det här rör sig ju inte om känsliga data. Det handlar om personliga data. Det jag har gjort i ett visst ämne, mitt resultat, det jag har uppnått, det som ligger i planeringen som jag ska åstadkomma, det behöver jag kunna visa upp för andra, till exempel min lärare och mina föräldrar, och jag behöver kunna komma åt det nästa gång. Men det är inte känsligt, men det är viktigt att jag kan komma tillbaka till samma, att jag kan få in det här i min portfolio. Så vi rör oss säkerhetsmässigt relativt enkelt här, men det är viktigt att det ändå finns den här platsen som jag kan komma tillbaka till och befinna mig. Sen kan det vara så att vi har lite olika roller också. Och därför blir federationer, även om det inte är det som vi möjligen marknadsför detta med, logga in en gång kanske är marknadsföringsbegreppet, så är det ändå så att vi kommer att behöva den här typen av strukturer. Och därför är de här sakerna vi jobbar med, att ta fram en sån metadataprofil, vokabulär, att hitta en federationspolicy. Det är ett antal kommuner som jobbar med att ta fram hur det här kan gå till, hur ser instruktionen ut till en federationsoperatör och så vidare. Leif har sagt att detta är enkelt. Då tror jag på honom. En godtrogen person. Så vi säger, vad bra, då gör vi det. Thomas säger alla kommuner kan. Och det säger, du tror vi på det också. Nej, du har sagt alla, jag är säker på det. Och därmed så har vi en tidsplan som säger att detta ska vara klart till nyår. Vadå? Ja, så. Klart. Spännande. Ja. Målgrupp är alltså förskola, grundskola, gymnasium. Vuxenutbildning. Vuxenutbildning, ja. Ja. Och det är elever, anställda, ja. Inte föräldrar. Vårdnadshavare kan finnas med, absolut. Och istället för att säga att vi väntar med det, så är det självklart att vårdnadshavare måste bli en viktigare tillgång i det här. Det är klart, då pratar vi webbaserade resurser, så är det möjligt för vårdnadshavare att kunna liksom vara mer delaktig i arbetet. Men inte genom att ha en extra inloggning när man kommer hem, utan att man loggar in på samma ställe som man alltid loggar in på. Däremot så kommer man åt detta. Okej, tack. Ska vi applådera och ge...